IFK, bara inte Häcken gör mål. Hallå Glenn! Du, det vet om de där frysta rekorna du köpte. De har jag lagt där. De är på tidning! Nej, du skojar! Den här tidningen ligger de på! Oj, vad är det tacokryddan du vill ha? Oj, jag får sitta. Vet du vad de såg i kryddbutiken när jag kom in? Nej, vad såg de? Kummin! Nej, så gör det! Som gör en krydda också! Och vet du vad hon sa när jag frågade hur mycket hon tjänade då? Vad sa hon? 100 kronor i timjan! Nej, jag har också torkat hindra! Åh, fy fan! Men du, var det hon som var elektriker innan eller? Hon som kan el! Nej! Kan el! Elektriker! Oj, oj, oj. Såg du om hon hade några skor på sig förresten? Nej, vadå? Det vet jag inte. Jag hörde att hon tappade sko. Tappade sko! Åh, du fattar! Åh, du fattar! Hallå, Glenn! Hur hade det på resan då inne, Björn? Det var underbart och varmt. Rena Manhattan. Nej! Så varmt! Det är Glenn! Oj, vadå? Heter andra Glenn här? Du, vad är det där för fruntimmer? Det här, det är min dejt. Oj, oj, jobbar du på sågverk eller? Nej, varför tror du det? Nej, jag tyckte det var någon som sa någonting om ett fruntimmer förut. Timmer som man sågar! Jag visste att hon jobbar på sågverk. Det såg spån! Nej! Som att jag såg! Nej, alltså hon är skådis! Oj, vad är du med i för film då? Det spelar väl ingen roll? Nej, alltså just nu så är jag arbetslös. Ja, vad är det så? Spelar ingen roll! Ja, just det! Han har ingen roll! Vi ska ju på maskerad, vet du. Hon har klätt ut sig till en sån här amerikansk rollergud. Ja, alltså det här är min mammas gamla kläder. Shortsen, vintage, från 70-talet. Åh, men är de inte lite väl korta de där, du? Du hörde vad hon sa. De är vintage. De görs inte längre! Vänta, jag måste ju byta om för fan. Ja, det var roligt. Ha Ellen, tränar du något eller? Lite bodypump, push-ups, squats och chins och dips och sådär. Okej. Chins och dips, ja, jag tränar också. Chips och dip. Nej, det är ju tvärtom, du doppar det här och inte träning. Ellen, kan du hjälpa mig lite här? Ja, absolut. Du, fan vad torr hon är. Hon har inte dragit ett enda skämt så här långt. Jo, undrar bara, var är gräddfilen? Nej, den har gått ut. Trots att jag gav den utegångsbevud! Nej, jag sa bara, nej, du gått ut och så gjorde den det! Till den. Jag gjorde det på skampen! Nej, men är det påskare? Tror det, va? Men vadå? Det är ju Lisebergskaninen, syns inte det? Jo, du, vi måste dra nu. Men ni får ha det så jättebra och lycka till med tacosen. Och, ja, tack och hej! Tack och hej, son! Nej! Du är ett geni! Undrar du på håll den tjejen? Hon talar ju samma språk som vi gör! Du, kaninen! Håregött! Håregött! Och du snubblar inte så att du bryter benet. Ja. Då blir du så hopplös! Nej! Kan du hoppa längre?